Hand idag, Kristina Winberg. Och vi tänkte berätta lite. På söndag. Tyvärr så får inte vi likhet med andra partier torgföra våra åsikter på samma villkor. Därför att det finns krafter som växer sig klart allt starkare i detta land som vill hindra folks yttrandefrihet. Och det är demokratin i Sverige som har vidare som Trafiken.
Ni kan gå hem nu! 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 Hey, no, come into the box.